God morgon guys och varmt välkomna till en ny video. Damn, alltså solen är så fucking stark. Klockan är redan 8, eller redan, den är bara 8 på morgonen. Alltså jag är uppe med tuppen. Jag brukar ändå, alltså jag snosar typ till 8. Sen kan jag liksom på riktigt ligga i sängen till 9-10 från att jag har vaknat. Men vet ni vad? Alltså you're gonna die. Vi ska till gymmet. Alltså pausa, spola gärna tillbaka, hör mig säga det igen. För ni hörde rätt. Vi ska till gymmet. Undrar om kortet ens funkar. Nej, det gör inte det. Gud vad konstigt. Guys, jag ville ju träna. Ja. Vi får väl typ ut och jogga. Hallå, vet ni vad jag kom på? Jag bara, jag testar ju bara att blippa, undrar vad som händer om jag drar kortet. Och då funkar det så att det blir en vända på gymmet idag. Jag slipper inte undan. För fan vad jag är slut, alltså. Jag är helt alltså, syns du svettig jag är. Jag ska upp, ta en snabb dusch. Sen ses vi igen. Och så här ser en frukost ut. Vi har, se nu, det är yoghurt med persika och papaya, tror jag. Hallon som ni ser, vi har fruktmüsli, vi har juice. Alltså nu hugger vi in. Alltså jag hatar den här luvan så mycket. Har ni tänkt på det? Alltså hur dum huvudet den ser ut varje gång jag har den. Kan den inte bara liksom gå? Alltså ser ni? Skitsamma, efter 40 minuter på cross-trainen, alltså this bitch är så hungrig. Alltså, får jag säga att jag är avundsjuk på min egna frukost? För när jag kollar på den, jag bara, oh, den är så fin, den ser så god ut. Så fan, alltså nu hugger vi ner. Frukosten vilar gott i magen, min vlogg är färdigredigerad, super super skönt. Jag har varit ute på dagens andra runda med Bell precis faktiskt. Och nu klockan 11, så att när som helst ska jag ha ett Skype-möte med Benefit Cosmetics. Deras liksom nordiska team sitter ju på ett kontor i Danmark, så att därför får vi köra Skype-möten när vi har någonting att diskutera. Jag ska hitta på en sak tillsammans med Benefit Cosmetics i sommar. Den kommer absolut innefatta liksom er också, så att håll ögon och öron öppna. Mina kortaste shorts är på och vi ska röra oss ut i solen, eller ja, jag är redan ute i solen. Idag ska det bli alltså 23 grader. Just nu är det 18, säger bilen, men alltså, det är sommar här nu, för fan vad nice. Vi ska hänga med Anton idag, fett mysigt. Jag vet inte fan om ni har träffat Anton, har ni det? Alltså vi har känt varandra ett bra tag, alltså flera år innan jag började med YouTube, men jag vet inte fan om han liksom har varit med någon gång. Skitsamma, vi ska ta bilen nu, åka hem till Anton, plocka honom. Vi ska käka lunch, bara mingla ut i solen, fett mysigt. Jag och Anton kom på igår, alltså det är helt sjukt. Vi har inte setts på 2 år. Alltså vi bara, vad håller vi på med? Så att idag ska vi ta igen förlorad tid. Ser ni vad gott? Man bara, fett med räkor, riktigt jävla gott. Nu minns jag inte vad det är på den. Men den ser också springgod ut. Anton är på väg och hämtar bestick för att vi glömde det. Men ni ska få se hur det här stället ser ut. Ser ni vad fint det är? Vi tänkte sitta här ute först, men det är helt fullt, det hade varit skitmysigt liksom vid vattnet. Men vi sitter här inne, det är inte så fyskam. Och Bell ligger och sover här i skuggan, så mysigt. Bell, hittar du någonting? Fan vad hon sniffar alltså. Vi har rört oss till Skinnarviksberget, jag tror att många känner igen det som Apeberget också. Har du hört det? Nej. Har du inte? Det är jättemånga gånger jag bara såhär Skinnarviksberget, folk bara Apeberget, jag bara, ja visst. Jag vet inte. Ah, ja, vi sitter i alla fall på Apberget / Skinnarviksberget. Och alltså bara så här njuter av solen. Det är så jävla nice väder idag. Min pasta, gudomlig. Värd varenda krona, faktiskt. Alltså faktiskt, det törs jag påstå. Ja, vad var det? 175 eller 85? Ja, det gjorde ont i plånboken, men den var riktigt, riktigt jävla god. Och det jag tyckte var nice var att man fick fett med räkor. För att alltid när du beställde typ så här räkpasta eller typ räkor på pizza, du får alltid typ så här leta efter räkorna, förstår du vad jag menar? Bell, vad är det du hittar nu som du tuggar på? Din lilla gottegris. Alltså hon har ju bara sprungit runt och så här sniffat sen vi satt oss här.
Alltså tror inte ni att Bell rymmer? Alltså nej, på riktigt. Vi satt liksom uppe på skinna. Vloggade jag någonting där? Utsikten? Ja. Nej? Eller? Jag tror inte jag filmade utsikten. Nej men gud vad fel. Det är liksom den man åker dit för. Nej vad fel. Ja. Vi ska dit en annan gång också. Nej men vi satt liksom närmast staketet. Ett stängsel så att man liksom inte ska ramla ner. För att det är ett berg vi sitter på. Och helt plötsligt, jag bara såhär, vart är Bell? Då ser vi att då är hon på andra sidan stängslet. Då har hon liksom smitit. Och jag bara, men så här, gud, jag bara, min hund kommer typ dö. Och bara, vad händer nu? Men Anton bara flyger över stängslet och räddar henne. Jättekul att se på, jättebra. Jag behöver inte göra någonting. Det roliga var att när du hoppade, när du fångade henne, när du tog henne. Precis då skulle jag ju lyfta ena benet och hoppa över. Sen när jag såg att fickan, jag bara, yes, jag slapp. Riktig latmask. Vi ska tillbaka till bilen nu. Så klantigt av mig, vi blev inte så länge där uppe för att jag glömde Bells vatten i ryggsäcken i väskan. Så att hon ska få vatten, för det är lika viktigt. Den här är skitsmidig för att alltså, den håller ju vattnet svinkallt. Och så häller du liksom över. Och så får den här stå som en vattenskål. Gud vad smart. What can make you move, chihuahua? Oj, oh, yes. Någon, nej, inte Ben. Ska du inte? Sådär. Ska du inte ha mer? Day two. Vad fan, nu blev det sådär igen. Jag kommer hem, har hängt ute, varit mycket solen och bara däckar. Eller så, alltså, jag somnar inte. För att jag är faktiskt väldigt rädd för att sova dagtid. För att jag är en sån som inte kan sova på natten då. Men jag liksom bara ligger så här i säng, soffa, allt vad det heter. Och bara är så här helt utmattad. Och man känner sig så fjantig. Alltså just så här, jag har bara varit ute och hängt i solen. Så här skärpte jag mig. Men alltså jag är helt döende när jag kom hem. Jag gjorde verkligen ingenting. Körde hem Anton, var väl hemma hos mig typ mellan 4-5 kanske. Bara varit helt döende sen dess. Liksom, fram tills att jag skulle däcka på kvällen. Men alltså sommaren är ju verkligen här på riktigt nu. Alltså jag är så tacksam över det. Jag är så glad, lycklig, allt vad det heter. Alltså solen gör ju så mycket för, eller i alla fall för min mentalitet. Den gör verkligen det. Och jag tror att ordentligt med sol, nya rutiner, komma igång och liksom, vad heter det? Motionera lite, hänga på gymmet, promenader, allt vad det heter. Jag tror det kan göra riktigt, riktigt gott för mig. Om inte annat så hoppas jag det. Jag hoppas verkligen det. Den här sommaren vill jag alltså verkligen så här, ta det lugnt, umgås med liksom sköna människor, mingla med mina vänner, alltså bara liksom, jag vill bada, alltså jag vill verkligen bada mycket. Det jobbiga är att jag har ju liksom ingen vän med pool. Och jag menar så här, Sveriges bajsbruna gröna sjöar. Inte mysigt. Alltså, jag har faktiskt aldrig så här älskat att bada i Sverige. Jag har inte gjort det. Jag har inte haft problem att göra det. Det skulle jag inte påstå. Men alltså, när man har varit utomlands några gånger, till slut så blir det att du jämför. Vet man bara, alltså Sveriges, förlåt, men bajsbruna vatten, det är liksom inte så lockande. Eller mig lockar inte i alla fall. Det gör verkligen inte det. Det hade varit så mycket nice om man kände någon. Är det någon av er som har pool hemma? Typ en stor. Lämna en kommentar så kan vi bli vänner, mingla med varandra. Jag säger ju alltid att jag även behöver skaffa en vän med båt. Och det har inte lyckats med än, så att är någon av er här som har båt, kommentera, vi kan bli vänner, umgås. Alltså nej men det är typ så här mitt stora mål i livet. Jag har alltid vetat att jag ska ha en båt. Och just nu håller jag ju absolut på spar till att köpa en egen lägenhet. Men jag vet att så fort jag liksom har köpt en lägenhet, jag tror en båt skulle nog vara mitt så här nästa stora mål liksom. Köpa bil, det är så här, det ligger inte i mitt intresse. Jag har inga problem med att leasa. Jag tycker det är asbehagligt. Betala en fast summa varje månad. Rubbet, allt du kan tänka dig ingår. Nu har jag avtal på 3 år. Så att när de här liksom 3 åren har gått, åka in, lämna bilen, peka på en ny jag vill ha, åka hem med den. Och sen ny, alltså förstår ni vad jag menar? Det är väldigt, väldigt simpelt, väldigt behagligt, passar perfekt för mig som liksom är en bekväm människa som vill just att allt ska gå smidigt, det ska gå lätt, hela den biten. Jag tänker avrunda här nu, jag vloggar även idag så att, eller grejen är att nu kör jag, vad blir det, så här, 2 dagars mellanrum så att det till exempel kommer filma här idag, det kommer upp om 2 dagar så att jag vet ju nu att ni kommer få en vlogg redan imorgon. Ni kommer få en vlogg
dagen efter det. Så att, nej men jag är igång, jag älskar det jag håller på med, jag älskar att vlogga, jag älskar att spendera mina dagar tillsammans med er. Så att för guds skull, vi syns redan imorgon igen. Bye!